Här har vi nya iPhone 10, eller X som jag vill säga hela tiden. Väldigt tydligt med kameramumpen. Det finns ju två färger. Den här som ska vara silver, som är mer vit än silver. Och den som är supermörkgrå. Som ni ser så är kameramumpen tydlig. Och den annars är själva formen på baksidan ganska, känner man ganska igen. Inga konstigheter. På framsidan är det inte speciellt stor skillnad mellan de två versionerna. Silver är då silver, tydligare silverram. Och den mörkare är ja, helt enkelt mörkare och inte så silvertydlig. Men båda är svarta. I den lilla bezel som fortfarande finns kvar.